Hej allesammans och välkomna till den här lite speciella videon. För att jag vill börja den här videon med att gratulera Johanna. Johanna har fått möjligheten att göra sin egen palett med Gloss Gods. Och för att fira det och testa den här så tänkte jag att jag skulle testa ett fullt ansikte med Johannas favoriter. Jag tror inte att hon vet att jag gör den här videon, men grattis Johanna. Jag är jättetaggad på att få testa din palett, jag ska visa den direkt. Och varför gör då det här mig extra glad? För det första så är det en jättefin palett, men om ni har hängt här en stund så på Black Friday förra året, alltså för snart ett år sedan, jag behöver inte sätta i den här sliven igen, för ett år sedan så släppte jag Incendio med Gloss Gods, och det finns inget företag som jag älskar så mycket som Gloss Gods, och deras formula är helt magisk, annars hade jag absolut inte satt mitt namn på det, och jag älskar min palett, och låt oss säga så här, den sålde slut supersnabbt, den var superpopulär och ni har bett om den jättemycket. Låt oss säga så här, jag kommer gå in på detaljerna mer senare, att det inte är sista gången ni har sett Incendio. Så, I'm just saying, ni får göra vad ni vill med den informationen. Men idag så är det alltså Johannas palett och den är superfin. Hon har fokuserat med 6 stycken matta och 3 stycken skimriga. Den är väldigt, väldigt Johanna, tycker jag. Hon har verkligen captured herself in this. Så den här ska vi most definite testa. Men jag ska också testa ett fullt ansikte med saker som jag hade i min kollektion, som är hennes absoluta favoriter. Jag hade faktiskt allting i alla kategorier, flera stycken faktiskt, utifrån hennes bästsäljande video. Så jag kommer lämna hennes kanal här nere givetvis, och vi ska såklart hoppa in i anticipation. Men vi har lite innan vi kommer dit, så låt oss hoppa in i den här videon. Det första jag ska göra är att preppa mitt ansikte lite grann, för jag var tvättade ansiktet nyss, men jag har inte smörjt in mig, och jag ska börja med ögonen i vanlig ordning. Men jag ska börja med att använda den här. Det här är Budgies Prep Talk Smoothing Centella Pre-Makeup Face Mask, och den här är Johannas superfavorit, och jag älskar själv den här. Jag tycker att den är skitbra. Jag tror att många har missförstått Budgies lansering lite. Det här är verkligen true K-beauty, gjort i Korea, framtaget av, tillsammans givetvis med svenska, liksom, alltså med företaget här i Sverige och så, men liksom framtaget av människor som gör K-beauty på en daglig liksom. Och de har skitbra grejer med skitbra ingredienser och ett skitbra pris. Så jag tycker definitivt, om ni har sett ifrån Budgie, så don't do that. Så jag la på ett ganska tjockt lager, inte jätte. Den kommer sjunka in jättefint och vara jättefin under foundationen som vi ska använda sen. Så det här är en av Johannas absoluta favoriter. Jag gillar den här också jättemycket, jag använder den alldeles för lite. Ska låta den stå här på mitt bord nu, because I really really like it. Till skillnad från mig som gillar en flytande primer, så använder Johanna min tried and true, som jag tidigare använt i flera år och även använder i mitt makeup artist kit, nämligen Soft Ochre Paint Pot. Eller jag tror att den använder färgen Soft Ochre, men same, det är paint potten ifrån MAC. Och om ni har hängt på den här kanalen länge så vet ni att det här är ingen nyhet för mig. Jag har en, jag vet inte riktigt hur gammal den här är, men den ser krämig och fräsch ut. Jag kommer märka direkt om den inte är bra. Skulle behöva köpa en ny sån här. Det här är en sån här produkt, alltså you can't go wrong. Hitta bara en färg som passar dig. Den vanligaste är Soft Ochre och Painterly. Soft Ochre är ungefär lika ljus som min hudton, ni ser ju här, men åt det gula hållet. Medans Painterly är mer åt det rosa hållet. En annan populär shade som är lite mörkare och lite mer, vad ska man säga, neutralt brun i tonen är Groundwork. Det är en av mina favorit skuggor i mitt makeup artist kit, alltså mitt professionella, när jag sminkar andra människor. Och den är verkligen, ja, den Groundwork använder jag jättemycket, inte bara på mörkare modeller utan på alla, typ som en basskugga. Anledningen till att inte jag använder potten på mig själv längre, det är för att jag är helt enkelt för torr. Nu funkar det ganska bra, för mina eksem är absolut under kontroll. Ja, det ser riktigt bra ut faktiskt. Och är man oljig så är den här riktigt, riktigt svårslagen. Painterly, nej, Soft Ochre Paint Potten är jättenice. Kul grej och som sagt superfavorit hos mig tidigare. Och som ni kanske ser så är det här en velvet sponge som jag bara smetade ut det sista med. Och det här är en av Johannas favoriter. Hennes ultimata favorit tror jag är Kajasvampen. Jag har den ju, men jag vet inte vad den är. Jag tycker jättemycket om den också. Men det här är alltså Flairs velvet sponge. Och jag har inte testat den innan, men jag hade den oöppnad hemma, så jag var blötter den nu. Så det är första gången jag testar den. Men jag har testat velvet sponges innan, och bara de är mjuka så brukar det funka oavsett. Nu ska vi hoppa in i anticipation.
alla Gloss Gods creator-paletter, inklusive min egen när det begav sig, så kostar de 299 kronor. Och de är så fina, och jag tycker det är så kul. Hon har verkligen valt en helt fantastisk färgkombo. Hon har verkligen designat den här så fin. Och jag tycker färgerna på insidan är fantastiskt bra. Jag älskar att hon inte tog med en svart i den här, utan att den mörka bruna får we'll do the talking, så att säga. Jag vet inte riktigt vart jag ska börja, men jag tror att jag börjar med Nightfall, som är den här, jag skulle inte kalla den rosa, inte lila heller riktigt. Den är som en, i mitt huvud så beskriver den väldigt bra, åh, som en typ en mörk magenta, om det makes sense. Det heter ju säkert inte så, men jag är ganska dålig på vad färger heter, förstår du, utanför typ så här blå, röd, gul etc. Men gud vilken fin färg. Inte så stark som jag trodde att den skulle vara. Jag ska ta bort den här lilla flurpen här. Alltså, jag menar absolut inte att den är lågpigmenterad, för det är den absolut inte. Som ni ser så täcker den locket här direkt, utan den är ljusare än vad jag trodde att den skulle vara. Den ser lite mörkare ut i pärnen än vad den faktiskt är. Och det här är som sagt verkligen en Johanna-färg. Johanna är inte riktigt lika färgglad som jag är, men hon använder väldigt gärna, vet jag, du vet, de här rosa och de här varma typ orangea tonerna. Den här är jättefin. Jag är ju såklart otroligt bekant med Gloss Gods formula. Och ja, superfin helt enkelt. Jag lägger den här i alla fall, jag ska göra som ett halo eye, och jag lägger den på yttre och inre kant. Och sedan börjar jag helt enkelt bara mjuka upp kanterna. Och den ser superfin ut. Den här färgen var jättebra. Jag sveper sen bara av själva produkten. Jag har en liten handduk här i knät. Och sen så sveper jag med samma pensel tills det är helt mjukt. Det är lite annorlunda att jobba på en paintpot än min ordinarie ögonskuggsbas, men jag har gjort det i så många år, så man kommer in i det fort. Den är liksom lite mattare, vilket gör det också lättare om man vill börja från det ljusa och inte det mörka hållet. Bruna, men jag tror att jag går direkt på den orangea som heter, den här som jag använder nu heter Nightfall. Nu är det Love. Jag älskar att hon har döpt den ljusa skimret till Prosecco. Jag hade nog inte tänkt på färgerna innan, men jag älskar att den heter Prosecco. Men nu går jag alltså in med Love på en stor fluffig pensel. Det här är en av mina all time favoriter, E40 ifrån Sigma. Det här är liksom det, åh, kolla. Det här är liksom the OG. Den här är, jag har en orange i min palett, ni kanske vill se min palett. Jag visade inte den innan, jag har en orange i min palett som är betydligt mer, ska man säga, den är lite skrikigare. Så här ser min palett ut, och det här är då den nya med färgerna, eller alltså färgnamnen även på den här framsidan. Och som ni ser i min där så är Phoenix mycket mycket mer skrikig orange. Jag kanske visar den här, den här är mer terrakotta. Och det är ju lite mer lättjobbat skulle jag säga, än en skrikig. Inte för att formulan är mer lättjobbad, utan färgen i sig bara är det som i sin helhet. Så the cat's out of the bag. Förlåt Marielle om det inte var tanken att jag skulle säga redan. Men som ni kanske har förstått så är Incendio på, it's coming back! I'm very excited. I'm not gonna lie. Men nu ska vi inte fokusera på Incendio mer, förlåt, det är så lätt att sväva iväg. Vi ska fokusera på Johannas dunderpalett. Superfina, den här orangea tog helt över den rosa. Och det var inte meningen riktigt, men vi ska, we shall fix it. Jag går tillbaka lite grann till förra skuggan och förra penseln. Och fyller på den rosa lite längre upp. Som sagt, mitt i behöver jag inte bry mig om, för att där ska jag lägga concealer. Det är därför också som det känns ganska utblåst på mitt öga. För att jag ska ha mycket plats för skimrarna mitt i. Men jag vill se till att det verkligen är ordentligt rosa. Försök att blända så mycket ni kan uppåt, men jag kan alltid gå tillbaka och göra det i nästa steg. Och det kan jag absolut göra. Nu ska jag göra nästa steg, och det kan jag absolut inte göra samtidigt som jag pratar. So I'm not even gonna try. Jag kommer ta min vanliga ögonskuggsbas som är, nej, jag kommer ta concealern som jag använder på mitt ansikte, som jag kommer prata om senare. Bara för att, och tar ut lite på min hand och skär ut ett half cut crease. Nej, ett halo eye som är som ett cut crease. Och ni ser det ju här i bild nu, och jag fortsätter prata om saker som ni redan ser. Det går bra nu. Jag går in med min första pensel igen och den här Nightfall, och bländar ut kanterna och ser till att det rosa inte försvinner för mycket. Det viktigaste är liksom att jag har basen på cut creaset med concealern, det är det jag vill ha.
Men jag vill fortfarande se till att det verkligen är rosa, så att det inte blir skimmer på hela locket. Trots att jag tycker att Gloss God gör en helt magisk skimmerformula. Det har liksom ingenting med det att göra, utan I look still really cray cray, not especially in a good way. Nu kör vi i alla fall, nu är frågan. Jag tror att jag kör Prosecco först och ser hur jag upplever den. Den här är väldigt lik Lumos i min palett. I can tell. Oh yes. Look at that. Alltså, precis som de flesta andra skimrarna på marknaden. Det har egentligen ingenting med det här att göra. Så, precis som dem, så applicerar de allra finast med ett finger. Men till skillnad ifrån många andra, så blir det väldigt bra även utan ett utan ett finger. Innan jag bländar ut den helt färdigt, så tror jag också att jag tar lite utav Scent som är precis bredvid, för att jag vill nog testa en till skugga ifrån paletten. Så jag tar samma pensel, jag har bara svept av den lite, och så lite utav Scent som är en lite varmare, jag vet inte riktigt vad jag ska kalla den, peach. Och så lägger jag den är väldigt också lik en skugga i min palett. Jävla tjat om din palett, Margareta, nu får du lägga en reklammärkning på den här. Wow, det blir liksom lite mer dimension. Den här är också otroligt ljus, den ser ljusare, eller den är ljusare på ögat, i alla fall till den här sminkningen, än vad den ser ut i pärnen, tycker jag. Men det är ju jättefint. De flesta vill nog ha ett ganska ljust skimmer när man använder skimmer på locket. Jag vet inte, jag gissar bara. Damn, I look good. Jättefin. Alltså jag vet att det blir, jag vill bara heads up på det, ni vet att jag alltid är ärlig och alltid säger min åsikt, men det är väl klart att jag är biased när det kommer till Gloss God. Att få prata om märket som man har fått äran att sätta sitt namn på, det är klart att det påverkar ens åsikt. Alltså det gör bara det. Även om det är omedvetet eller medvetet, så ändrar det såklart min åsikt. Men jag tycker att den är jättefin, skimmerna skitfina, färgerna är jättefina, jag tycker att det är bra val, den är väldigt Johanna. Så supergrattis för paletten, min vän, I'm very excited. Låt oss fortsätta med den här videon, jag kommer ta upp det här och sätta på lite mascara och sånt sen. Där har jag inte tagit Johannas favoriter, för att jag vill inte köpa och öppna en helt ny mascara bara för att hitta en av hennes favoriter. Men det är basically, om jag inte missminner mig, Kaja. Och det var två stycken olika, ni får se under Johannas egna video. Och Kaja och en från den guldiga från Clarins. Jag har en annan från Clarins här, som jag trodde att det var, Clarins. Det här är Wonder Perfect Mascara, men hon hade en guldig som jag inte kommer ihåg vad den heter. Någonting Perfecto, tror jag. Doesn't matter. Men innan jag plockar upp det här och sätter på ett par fransar, så kommer jag göra mina bryn. Och en av hennes favoriter, som jag inte tror att vi har pratat så jättemycket om här, är Milk Makeups, deras Kush Fiber Brow. Jag har den i Dutch. Jag vet inte om jag kommer uppleva att den är lite för mörk för mig. Jag vet inte om det här är min innan jag färgat håret färg eller inte. Men, oh nej, den är nog ganska bra. Den här är skitbra. Speciellt om du inte har supermånga hårstrån själv, för att den har fiber i sig, så den imiterar hårstrån helt enkelt. Jag fick en till överfläck där. Det går så jävla bra nu. Nej men den imiterar hårstrån och de blir inte för mörka. Den här färgen är nog lite mörkare än vad jag skulle ha valt om jag köpte den idag. Men får hårstrån att sitta jättebra och grippar verkligen fler hårstrån, så att de sitter väldigt bra hela dagen. Så jag gillar den här. Vi ska se om jag har någon liten ordinary spoolie. På brynpennan som jag ska använda alldeles strax, så ska jag bara borsta dem en gång utan mer produkt, för jag vill inte att de blir mörkare nu. Och brynpennan som Johanna hade skrivit under är en som jag hade. Jag är ju inte jättebig fan av brynpennor, men jag gillar verkligen den här. Det är Beauty Act Sculpt och Shade Brow Pencil. Och den här är nog lite ljusare än Kush, den här. Och det enda stället jag brukar fylla på i, för att ni ser att jag har väldigt mycket bryn, det är precis här. Här har jag lite mindre hårväxt, så jag brukar dra i den här archen. Ser ni? Vad lite, men vad stor skillnad det gör. Men den här är lite varmare och lite ljusare än vad Kushen var. Så ni får ha, ni får till godo. Det kan säkert bli jättebra, men det blir jättestor skillnad på mina bryn, bara jag gör den här lilla
Orchen. Och jag gillar den här jättemycket, jag tycker den är jättetrevlig och ett riktigt bra budgetalternativ. Det är ju så lite produkter de här typer av pennorna. Jag gillar att bara borsta till de här lite här framme. Så det ser lite busigt ut. Det är inte så mycket produkter de här, men jag tycker att den här är ganska dryg faktiskt för att ha otroligt lite produkt i sig. Så det är nice, jag gillar båda de här brynprodukterna. Det är dock, vi har väldigt olika brynstil, jag och Johanna, otroligt. Och vi har väldigt olika utgångslägen och då blir det otroligt så. Det här är liksom produkter som jag tycker om, jag hade dem ju kvar i min kollektion även efter att jag rensade ut otroligt mycket brynprodukter i min senaste rensa smink. Men jag gillar dem och I would use them om jag fyllde i dem mer. Men som sagt, jag gör mest den här laminerade brow-looken utan att fylla någonting. Bara like them, they are nice. Så jag tar på mig ett par fransar och sen så fortsätter vi med basen. Nu känner jag mig lite mer som myself med lite fransar. I love them. Det här är ifrån Beauty Bay Faux Eyelash Trio Kittet. De längst ner är skitfina och jättelätta att sätta på. Och jättebekväma. Nu ska vi fortsätta med basen. Och jag har ju redan smetat på Prep Talk från Budgie. I love it. Jag ska ta hennes favorit setting spray som är That Dewy Look från Kaja. Det är också min favorit utav Kajas sprayerna. Och spraya på mitt ansikte. Eller ska återfukta lite extra. Speciellt när jag har... Även om det där är en preppande mask så är det bara en kräm. Och jag gillar att... Det kom aldrig någon nys. Men älskar att preppa med en setting spray innan. Just för att det ska sjunka in ordentligt. Och den är jättefin. En av hennes favoritfoundation. Hon har läggat 6 stycken under den videon som jag tar min inspiration från. Hon har testat Armani Luminous Silk. I love. Vad var det mer? Beauty Axe Luminous Foundation. Också I love. Etc. Det var flera stycken. Men... Den här har vi inte pratat om på länge och jag tycker att vi ska göra det. Hydromaniacen från Urban Decay är en av mina absolut favorit foundations of all time. Jag använder just nu 20 och jag har också varje gång. Varför kan jag inte? Varför? Vem är hon? Jag kan aldrig få ha fina saker för att jag är så klantig. Nej, men den här är i alla fall superbra, men jag har alltså då 10 och 30 också. Men 20 brukar vara oftast i bäst. Och den här ska jag då applicera med en velvet sponge. Det har jag aldrig gjort innan. Så låt oss applicera den. Det är en väldigt, det är en, jag skulle säga medium till högtäckande beroende. Det här var nästan lite ljus. Jag hade nog kunnat, var det 20? Ja, jag hade nog kunnat ta 30 faktiskt. Men det gör inget, nu tar jag 20. Den har en, gud jag gillar inte den här svampen. Johanna, varför förstör du allt? Vad är det här? Blä. I don't like it. Jag tror jag ska gå blöta en annan. Jag gillade inte den här överhuvudtaget. När jag plockade fram en ny svamp så hittade jag min Kaja-svamp bara för det. Det är ju som sagt Johannas favorit. Jag tycker den också är jättebra. Och den är inte speciellt dyr. Så det är faktiskt en sån här grej från Kaja som jag tycker är väldigt rimligt prisvärt. Alltså prissatt och det är otroligt bra. So I really like this one. Och som sagt, jag älskar ju den här Hydromaniacen från Urban Decay. Det är liksom inget nytt. Den har en fin lyster, en skön, vad heter det, glans. Alltså vad ska man säga, lystret är liksom inte glittret eller någonting, den är bara lite blöt. Och på min torra hud så sitter den här helt fenomenalt, helt galet länge. So I really love that. Sen, under concealer. Shit stupid. Så har hon valt sin favorit i Tarte Shape Tape. Jag förstår inte. Jag har också Tarte Shape Tape Ultra Creamy. I love that one. Den är riktigt, riktigt bra. Det är den här med lite ljusare kork. Och originalet är totalt värdelös. Men eftersom det är originalet som är hennes favorit. I'll use it. Jag har köpt en ny relativt nyligen. Bara för att jag ville jämföra. Nu tar jag så lite. Jag har liksom skrapat av den här. Och tar bara jättelite. Den här är ganska mörk i färgen. Det är light neutral. Jag har light neutral på den här med. Men som ni ser är det ganska stor skillnad. Eller jag tror att ni ser. Men. Nu måste man jobba fort för fan. Jag tar en pensel till den här. Jag gillar inte den här. Den här är. Det här är definitionen av en dålig concealer. Originalet. För mig. Notera. Jag vet inte riktigt vad Johanna har för hudtyp. Men jag som är väldigt torr, den här blir ju bara crusty på mig. Notera att jag dock tycker bättre om den än när jag hatade den som allra mest. Jag tycker liksom bättre om den
nu än vad jag gjorde för, ja, när den nu var som mest hypad, 3 år sedan kanske. För att jag vet hur man lägger makeup, alltså. Jag gillar att se sminkad ut och jag gillar att lägga mycket smink. Men jag la för mycket smink på fel sätt, förstår ni? Nu har jag lärt mig hur mycket smink kan fortfarande se ok ut, om ni förstår. Sen är det jättemycket preferens, men jag gillar att sminkad ut. Och jag menar, mina underögon ser riktigt flawless ut. Men jag vet att om några timmar, they will look hella crusty. Så det är absolut inte dåligt. But it's not my favorite. At all, faktiskt. Jag har lite krämprodukter, så innan jag sätter så gör jag klart dem. Hennes favoritkrämbronzer, same as me, is Tantor ifrån Huda Beauty. I love it, som ni ser, jag har använt hella mycket. Jag tycker att den är riktigt, riktigt bra. Jag applicerar väl med den här Velvet Sponge'n så kan jag, så att jag inte får för mycket produkt på min vanliga sponge. Utan jag kan lägga ut lite med den här. Nej, men den här tycker jag jättemycket om. Jag har i Fair, jag gissar att Johanna kanske inte har Fair. Men jag är ju definitionen utav blek som ett, vitt som ett papper. Och den här är superhärlig, pigmenterad som ni ser. Men jättetrevlig att blända ut. Det går fort, till och med den här svampen som inte jag tyckte om. Så liksom säger bara slurpelig slurp. Den har en fin finish. Ja, men jag gillar den här jättemycket och jag tycker att den är super. Ja, jag älskar Huda Beauty's Tantor. It's really nice. Jag har pratat om den många gånger på min kanal. Eftersom jag tog krämbronser och inte puderbronser så tog jag också krämrouge. Det här är hennes favorit, jag vet inte vilken färg hon brukar använda. Men jag har 3 färger, jag tror att det är alla som finns. Jag antar att vi fick samma PR-utskick när de här släpptes. Eller när de här, ja, utskicken i alla fall skickades. Och de här är jättetrevliga, det här är typ som ett balmigt rouge ifrån Pixie. Och jag tror att jag ska ta den här som är varmast. Som heter, vad heter du? Juicy? Nej. Jo. Juicy, och den har jag använt definitivt minst av dem allihopa. Och jag applicerar rätt på beautyblendern på rumpan. För att jag tycker att de är lite svåra. Alltså de går att swipa på ansiktet, helt klart. Men då tycker jag att det är ganska, att den lyfter lite basen. Och om man tar så här direkt på en, åh, den är så fin. Och man får ett helt fantastiskt glow. Så man kan måla på, men jag tycker att det är bättre om man inte har så mycket bas som jag har just nu. Och den här färgen är bara så fin. Och nu tar jag ganska mycket, så det tror jag att ni ser att jag duttar på ganska mycket. Men det är för att jag har mycket ögonsmink och sådär. Och den ger en helt fantastisk lyster som är utan dess like. Så de här är skitfina. Om ni är torra och bara har svårt att det ser snyggt på kinderna. Eller vill ha en riktigt, riktigt glowy men inte superkladdig rouge. Då är det här, it is for you, my friend. I like it very much. Man behöver liksom nästan ingen highlighter med den här för att man får en så otroligt fin glöd. Vi ska givetvis ha highlighter. Men nu tror jag inte det är några mer krämprodukter. Eller? Nej. Setting powder som Johanna älskar är klassiken RCMA. Jag fick rota fram den här i mitt professionella makeup artist kit. Det här har jag sett no color powder. Alltså ett, det kommer en sån här kryddburk. Jag tror dock att de har gjort om den här nu. Och eftersom det här är min professionella så duttar jag ut lite här. Det ser ut som någonting helt annat. Och sen sätter vi det här lite. Och jag sätter inte min bas speciellt mycket. Jag brukar bara jobba in det så här. Det här är ett otroligt, man behöver väldigt lite av det här pudret. Och det är otroligt billigt och otroligt lätt att jobba med. Det är svårt att få ett white cast etc. Men man kan få det. Det kan du egentligen med typ alla. Men jag sätter främst här runt upp under ögat. Det här är ett väldigt bra puder. Och som sagt, ett otroligt prisvärt sådant. Men det är också lite tråkigt tycker jag. Jag är så här, jag använder smink för mer anledningar än bara hur bra produkten är. Och jag blir inte så inspirerad av den här kryddburken direkt. Så även om den är jättebillig och jättebra. Så. It's not my favorite. Men, svin nice. Alltså bra produkt. Och som ni ser, den mattar ner rejält. Men det kommer inte lämna min hud supermatt eller crusty på något vis. Och jag sätter typ ingen annanstans. För att jag vet att den här Tarte Shape-typen kommer att torka ut mitt ansikte. Kommer suga ur all fukt. Så so that's not cool. Jag lägger samma skuggor som jag lägger uppe under mina ögon. Och vi har inte så jättemycket kvar. Men highlighterna, så
som hon, de har inte pratat om på så länge. Och det, jag blir arg på mig själv, för det här är en av mina absoluta favorit highlighters of all time. Det är Pixos Duo highlighter. De här är så fina. Jag vet inte vilken färg som hon oftast använder. Jag kan gissa att det är Subtle Sunrise, men min favorit tror jag är den här Delicate Duo. Den här är något mer rosa, och jag tänkte att det kunde vara fint. Jag har det varma på kinden ändå, för det varma, men också lite rosa på kinden. Och jag älskar ju Flares highlighter pencil. Det är också för mig att Johanna gillar. Och som sagt, jag har ju ganska mycket glow, kolla bara, ganska mycket glow på ansiktet. Men de här är out of this world. Det här är en av Pixies absolut bästa produkter. Och ni har ju, vad ska man säga, ni har ju sett min senaste Pixie-video där jag undrar vad fan det är som har hänt. Och när man testar de här produkterna som är lite äldre, härligt och sådana ting, då tänker jag, holy moly, vad har hänt? De senaste släppen har inte varit så här bra. För det här är crazy bananas. De här är så bra. Och jag går bara över lite grann med beautyblendern, sätter allting med ett setting spray. Och det är som sagt Dewy Look ifrån Kaja. På läpparna så valde jag bara läppglans. Och där hade hon lagt upp glossen ifrån Beauty Act. De är skitbra. Hon hade kanske läppstift också, men jag kände att det är good enough for me. Och jag tror att jag tänker ta den här som heter Perfectly Calm. Jag har flera, jag fick ganska många av de här när de här lanserades. Och de är jättebra. Den här gillar jag. Den har jag använt faktiskt, jag hämtade den här i min handväska. Jag har använt den här i dagarna nu. Så ni har säkert sett den på min Instagram en del. Men de här är så fina och ganska pigmenterade. Det finns några som är mindre pigmenterade i linen. Men den här är riktigt fin. Och där hörni, har jag testat Johanna Jonssons favoriter. Med anticipation i fokus givetvis. Grattis igen Johanna, jag är jätteglad för din skull. Så glad att du har fått komponera din egen palett. Och som sagt, lite reklam då för Incendio. It's coming. Jag kommer berätta mer när det närmar sig. Men det är snart, så håll i slantarna. Men jag hoppas att ni har gillat den här videon. Jag tror att jag har sagt mina åsikter om de här produkterna. Lämna jättegärna era åsikter nere i beskrivningen. Jag tänkte säga, där kan ni inte skriva, men nere i kommentarsfältet. Och glöm för tusan inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Jag lägger upp massor av skönhetscontent och jag öppnar flera hundra, tänkte säga, det gör jag inte. Typ 100 adventskalendrar varje år. Så om du vill se vad som är i marknadens alla adventskalendrar, let me know down below och prenumerera. Tack för att du kikade in här. Ha det så bra. Bye!